Drömkåken, tävlingen där fyra par kommer att ställas inför sin livsutmaning. Ur ett tomt husskal så ska de skapa sitt absoluta drömhem. Färdigbyggt, designat och fullt inrett, och det på bara 10 veckor. En expertjury och ni tv-tittare kommer att avgöra vilket par som lyckas bäst med den här utmaningen och tar hem första priset på 500 000 kronor. Men vilka blir då de här fyra paren? Ja, det kommer att avgöras idag. Välkomna ska ni vara till Drömkåkens allra första utmaning, där 6 par ska bli 4. 4 av er som får chansen att uppleva sitt livsäventyr. Att skapa ett drömhem med fria händer och dessutom göra upp om 500 000 kronor. Och för att avgöra vilka 4 par som det blir så ska ni få tävla mot varandra. Uppdraget är alltså att göra klart varsin stuga. Ni ska bygga en välkomnande entrétrappa och måla framsidan. Ni har 24 timmar på er. Allt det här kommer sedan att bedömas av en expertjury, och de kommer att titta på design, funktion och utförande. Spegel och kanske något litet avlastningsbord eller något. Spegel med bord. Vi är team Trollske. Vi är här för att stanna. Får vi inga skador då jäklar vinner vi. Vi ska ge de andra en match sen. Rickard och Susanna drömmer om ett romantiskt sovrum med stor säng i mitten. Svartvitt golv, medaljongtapeter, kandelabrar och rosor ska göra jobbet. Man har ju snickrat och gjort rätt så mycket. Och det är många som tycker man har gjort det bra, så det är väl roligt. Framförallt så kanske det ger något annat i slutet med sen. Det vore ju coolt att ha ett litet sån här minibar, litet kylskåp. Det ska bli lite lyxig slottskoja där inne. Romantisk slottskoja. Lite glam lyx. Ju mer färdiga uteplatserna börjar bli, desto svårare är det att inte färgas av grannens prestation. Man har tittat till när man har gått förbi så där, och man har fått en liten hum om vad de håller på med. Jag tycker vi verkar ha lite annorlunda stil än de andra i alla fall. Så att det är kul att alla har olika stilar. Det ska bli lite så här känsla av lite så här honeymoon-svit här inne. Tycker den ser fin ut när den har kommit på? Det är fullt med energi. Det pumpar på för fullt. Det känns bra så. Vi ligger bra till. För fan, älskling, det går ju galant. Nu ska vi inte skryta för mycket, då börjar det gå illa. Man känner liksom ingen konkurrens på det här visa av de andra. Nu ska det vara neråt, eller hur? Nej, ja, kotten neråt. Kotten neråt. Kotten hänger neråt. Ja, nu i alla fall. Man vill ju bli klar, så det är bara att köra på. För fan, vad vi är bra. Hela våran stil och känsla är herrgårdsaktig och lyxig och bara bäst. Puss. Puss. Vi har ju sagt att vi ska sitta och titta på alla när de jobbar och sitta och dricka bubbel här. Det vore ju lite kul. Woohoo! Skål. Skål. Vi är jättenöjda. Ja, vi är nöjda. Det har gått enligt plan. Ja, det har gått jättebra. Grattis till Åsa och Emme. Nästa par som också har imponerat stort på juryn har fått motiveringen: det är svårt att kombinera insida med utsida. Men trots djärva färgval har detta par visat att de vet vad det handlar om och har fullföljt sin plan. Jag säger grattis till Sofia och Johnny. Grattis. Vårt tredje par som har skärmat juryn har fått motiveringen: trots brister på insidan blir summan ändå ett väldigt gott hantverk med spännande stilval. Vårt tredje par att gå vidare: Brian och Karina. Det fjärde och sista paret som får en plats i drömkåken och får chans på att vinna 500 000 kronor har fått motiveringen: med en idé som är genomförd fullt ut kan vi uppskatta detta parets stringens och konsekvens.
Även om vi vill betona att det kommer att krävas mycket mer framöver. Grattis till... Susanna och Rickard. Ja, Oscar och Linda och Rebecca och Gabriel, ni har gjort ett stort jobb och slitit hårt. Men tyvärr så räckte det inte hela vägen. Det var jättetrevligt att ha er med den här korta tiden. Stort grattis! Ni är onekligen värda era platser. Och det är ju nu som äventyret börjar på allvar för er. Känns det bra? Fyra par är färdiga för drömkåken. Bara ett av dem kommer att gå hela vägen och vinna 500 000 kronor. Och vilket par det blir, det återstår att se. Hej då! Bada. Kolla! Jävlar den här. Jaha. Jaha. Sommar, så att det funkar ju att duscha ute, men gärna varmvatten. Jag som har bajmajaskräck. Får väl träta med varandra så att man håller ren. Det blir nog ett jordhål för mig. Det är lite så här blandade känslor just nu. Vi går och tar ett glas vin. Jag är inne på fjärde huset, bor jag hemma nu, så jag har lagt lite golvvärme och sådana saker. Vet väl ungefär hur det funkar i alla fall. Så de kommer få en hård match? Lilla rummet, man har ju inte så mycket förvaring och grejer. Nej. Så får nog försöka dela på det, förvaring och... göra det lite extra. Rickard och Susanna satsar på ett dressingroom med förvaring. De ser framför sig rosa, leopardmönstrat och svart i kombination. Under fönstret platsbyggs en förvaringsbänk och två fönster sätts in i den bärande väggen för ljusinsläpp. Ett hål? Ja, men om vi får en snickare och det går att fixa, då... Det går inte att fixa eftersom det är en bärande vägg. Om vi fick ett fönster här, då skulle det ju bli mycket ljusare här. Rickard alltid är nej-sägare till start så när jag kommer med någon ny idé. Och sen måste han smälta den en stund. Sen efter ett tag, så när han har liksom, när det har lagt sig lite, då brukar han vara mer positiv. Ja, men en sån liten grej kanske kan vara värt att ta in en extra gubbe då. En extra? Du behöver 7 extra gubbar för att göra den. Jag ska i alla fall höra och se vad han säger. Gör det. Ja. Usch, du är så tråkig. Du är så jämt så negativ till mina förslag. Ja, det är för att det är enklast så. Den båten var inte min. Högre! Varför ska jag sjunga högre? Halt, här får ingen passera. Tack. Det är lite jobbigt tycker jag att sitta så här på en bajmaja och ifall det kommer någon och så jag har lite så här vakt här utanför. Nu är det lugnt. Nu är det gjort. Plumset är gjort. Jäklar, vilken påse. Kan jag gömma mig för Rickard? Rickard! Rickard! Vad vill du då? En skrattpåse. Snygg du är. Här kommer jag få plats med hela min garderob. Ja. Vi bestämde nu när det är dåligt om tid att vi fördelar det så att jag åkte och handla, för det är jag bra på. Tjena, Esli. Hej, har det gått bra? Behöver du börja? Vi har lite kvar i bilen. Ja, bra, bra. Jag har mycket kompressor. Jaha. Och handla tar väldigt tid har jag kommit på. Men jag har hittat rätt färg nu i alla fall. Kolla, att man kan bli glad över att se en rosa färg. Jag älskar rosa. Det är liksom på gång. Första gången så var vi 4 och idag 3. Och så ska vi klättra steg för steg. Absolut. Efter första veckans utgifter verkar några av paren inse att de måste hålla i pengarna och göra det mesta av jobbet själva för att budgeten ska räcka. Har du fått dit någon skruv? Nej. Så. Är den bra? Ja. Alltså, hantverkare kommer man inte ha råd med i samma utsträckning i fortsättningen. Så tanken är ju att vi ska köra mycket mer själva.
vi har ju snickrat ganska mycket ihop hemma också, så det ska kunna flyta. Såg inte dig in och ben. Du skriker om det är ont. Det här hela snickeriet ska vi till Långsjö. Jag tror att det är bad på gång. Nu ska vi bada. Jättehärligt, men vad fan, vi har inte tid med det. Men det är ju bara att gilla läget. Jag sorterar dem. Ja, men det är bra. Och det är bra. Du jobbar. Ja, sorterar dem. Jag sa det. Jag sorterar, du jobbar. Fan, det är ju så nära. Mm, men den här då? Vilken? Ja, men den här lilla kopplingen jag surrar om som vi inte har. Jag springer in på vatten. Rickard och Susanne hade ett fult knep, för direkt så hämtade de en hink med vatten. Så jag trodde att de var skitlångt fram. Då blev man ännu mer stressad. Vi var ju fokuserade på det vi höll på med, men slängde någon glimt liksom på Trollske, och då hade de redan fått ihop hela den här och bara springa hem till vatten. Jag såg att du kollade på dem, men jag kikade till, vågade liksom inte. Jag trodde att alla var klara. Jag har lust att bara vilja prova. Se om det ens kommer något. Sätt ihop bara. Håll den emot bara. Skål. Ja, det är hålla in så att det liksom... Ja. Håll tätt nu då. Så jag försöker. Vi är snart uppe. Det rinner jättebra, så att säga. Yeah! Första paret är klart! Susanna och Rickard! Yes! Tog hem första platsen! Yes! Yes! Ja, det är skitbra. Ja, det är riktigt bra. Ja, mycket trassel idag, så humöret blev mycket bättre nu. 15 000 känns ju skitbra. Hörrni, se nu till att använda de här pengarna smart och väl på bästa sätt. Och lycka till nu med det hårda arbetet ni har under veckan. Och så ses vi om någon dag. Okej? Okay? Hej då! Så du tycker jag ska ha rosa skägg? Det passar väl bra när vi ska upp och ha lite picknick med de andra. Mm. Hur länge sitter den här i? Det är permanent hårfärg. Tjusigt. Vi har en liten överenskommelse, och om vi skulle vinna tävlingen så har Rickard lovat att jag ska få färga hans skägg rosa. Det passar. Åh nej, det ser ut som en transa. Men nu. Det var ett glas. Shit, vad bra du är. Jag måste ta en bild, du är så fin. Ja, jag känner mig ganska vacker. Särskilt ögonbryna tyckte jag blev jättebra. Vänta, du måste ha väskan åt rätt håll så det blinget. Gud vad ni är härliga. Nu måste jag bara utbringa en skål. För vinnarna. Skål! Dagens vinnarpar. Ja. Var är Emma då? Ska inte han ha pizza? Nej, han ligger helt utslagen och sover, tack och lov. Äntligen får han sitt sömn. Och jag tänker inte väcka honom förrän klockan. The Trist, det här. Yes! Oh! Det är dags. Susanna och Rickard har kommit långt i sitt arbete, och de har precis avslutat tapetseringen av stora sovrummet. Det blir ett helt annat rum när man får upp tapet. Det blir riktigt härligt. Det kommer bli snyggt. Nu jädrar ska golvet på. Jag tycker Rickard, han är en sån underbar person. Nej, men det bara finns där. Jag kan inte förklara. Vi blir ju bara starkare och starkare, tycker jag. Vi har renoverat hus som vi har gjort en stund. Vi har tagit oss an gamla renoveringsobjekt. Vi är inne på fjärde huset nu. Huset vi bor i idag är från 1882. Vi köpte det 2004. Vi har renoverat sedan dess. Vi håller på att återskapa så som huset var från original. Och här har vi köket. Alla som kommer hit tycker att det är otroligt mycket grejer överallt som man tittar på. Och i alla kök som vi har bott så har vi svart och vit rutigt golv. Om det är en liten koja så förvandlar vi det till slott. Och det är vårt slott. Och du är min kung. Mm.